Nu är det dags för en av förhandsfavoriterna i kvalet. Det är 30-årige brandmannen Johan Nilsson från Stockholm. Och han knäcker också lite extra som strippa. Ja, det kanske jag hade gjort jag med om jag hade haft den fysiken. Jag jobbar som brandman här i Stockholm. Jag har ganska stora fördelar genom just yrket. Att man är mjölksyrtålig som krävs då just i Ninja Warriors. Brandman är väl noll ninja egentligen, men jag gör det 100% ninja. Anledningen till att man har sökt är ju för att man vill vinna. Och då behöver man ju just den här styrkan i greppet och i armar. Och det får man mycket genom att hänga och slänga. Att förlora, det finns inte. Det är otänkbart. Jag ska bara ta mig igenom. Vinna, vinna, vinna. Det är mitt fokus. Johan Nilsson, 1,20 ska du slå för att ta dig upp i täten. Ja, då är det full satsning som gäller. Kom igen nu. Ja, bra speed ut. Så tappar han fart här. Nej, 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 nej! Nej! Nej, Johan Nilsson, vad gör du? Så besviken. Ja, det är väl ingenting mot vad han är naturligtvis, men det här hade jag förväntat mig mycket mer av. Ja, det var han jag menar, men jag är också lite besviken. Vad gör han? Ja, man ser han sätter stegen, kommer för långt ner och så tappar balansen här helt. Och där doppar han, redan där är han ute. Ja. Men han plaskar i, han har inte så mycket annat att göra. Ninjamanan är skoningslös! Nej, han vill inte snacka. Det förstår jag. Han är superbesviken. Nej, den är skoningslös.